Hej allesammans och välkommen till nästa lilla Essence adventskalender. Den här lilla kalendern som vi ska öppna idag är lite speciell för det är en sån här make your own. Så att jag kommer visa produkterna men man får liksom bygga ihop själva adventskalendern själv, vilket jag inte kommer göra utan jag vill bara visa er innehållet. Den här är från märket Essence, är väldigt väldigt billig och finns på Lyko. Jag kommer att lämna en reklamlänk här nere om ni vill köpa den här videon eller bara vill stötta mig i allmänhet. Så använd mina reklamlänkar när ni handlar, så kan jag köpa fler kalendrar. För nu är budgeten slut. Det blir inte många fler kalendrar utan er hjälp. Jag har helt enkelt inte råd. Så det här är alltså en do it yourself. Så här ser den ut och den ser, jag ska se här om jag kan komma in i själva kartongen. Alla produkterna ligger bara så här liksom. Jag ska visa er hur det är tänkt. Innan vi kör igång så vill jag bara säga att jag tävlar ut två stycken stora bodyshop kalendrar. 13,95 kostar de. Och det gör jag på bodyshop-videorna. Jag tävlar också ut en vegansk från Revolution som jag tävlar ut i den videon. Men idag ska vi inte tävla ut någonting utan idag ska vi öppna Essence. Och så här kommer då det första. Den här kommer nog bli lite kortare än de andra. Så här kommer de då, alltså att de kommer i små söta påsar här. Och då är tanken att man ska lägga i en för varje dag. Och jag kommer spara de här påsarna, de är jättesöta. För jag tänker nämligen att jag ska ha lite mini giveaways i den här videon, eller på min kanal, på Instagram och på i min Facebookgrupp lite senare i jul. Och då tänkte jag att de här blir perfekta att skicka med sakerna i. Så de kommer först och främst, sen kommer grejerna huller om buller här i. Det kommer ett papper, de är inte inslagna, de är ingenting, utan tanken är att man kan använda den här, kanske jag kan spara fast jag inte knycklar ihop dem om jag vill buffa lite, men tanken är alltså att man bygger ihop den här själv. Så jag kommer inte visa er här i vad som är i, utan jag kommer visa dem en och en liksom. Så jag drar bara här ett från början. Det första som finns i lilla Essence make your own kalender är Bad Girl Nail Stickers. Och det är återigen såna här små stickers som man sätter på naglar typ för att dekorera dem över naglar och sånt. Super super söta, men ingenting som jag tenderar att använda. Vi tar någonting annat. Ooh! Nästa är en ögonskuggspalett och det här är Make Your Own Magic Eyeshadow Box. 06 Dreams Are My Reality. Alltså hur söt. Vill ni se en video där jag testar de här grejerna så måste ni lämna en kommentar så att jag vet vad ni är mest taggade på, för jag kommer spela in såna här testa nytt smink från adventskalender videor. Så himla fin ögonskuggspalett, kommer 100% att spara till mig själv. Älskar Essence smink för er som inte har sett den tidigare videon. Här är någonting som jag tror att jag redan äger och som jag redan älskar. Oh, jag hade rätt. Det här är Essence Luminous Matte Bronzing Powder för Lighter Skin 01. Och det här är en av mina all time favorit bronzers. Jag har pratat om den i tid och otid. Fantastisk bronzer, kostar typ ingenting. Och den har en fenomenal sheen. Den är matt och sen i mitten så har den en lite mer shine eller lite mer glans. Och den är helt fantastisk utan att vara glittrig. Men eftersom jag redan äger den här så kommer den hamna i en liten giveaway hög. Sedan är det någonting stort. Oh, bara förpackningen, kolla här. Det här är Born Awesome Eye and Face Palette. Oh. Det här ska så tydligt vara en dupe på Max såna här paletter. Men jävlens vad fin. Kolla den här korallen i mitten. Och den, ah. Oh, wow, den här måste vi testa. Undrar om de här säljs separat. Den här borde göra det. Kanske inte den förra. Men wow, vad himla fin. Och bara förpackningen. Alltså, wow. Än så länge så är den här kalendern bättre än förra Essence-kalendern. Men jag kanske bara dragit dem riktigt bra produkten än. Jag tar en liten produkt här och det är Glitter Primer, Get Your Glitter On. Och det behöver jag alltid. Och det här är 01 transparent, jag vet inte om det finns i andra färger. Men det är alltså en glitter primer, ett glitter glue som du sätter på ögat och sen trycker man fast glitter. Då hoppas jag att det kommer glitter i den här lådan, för det är ju livet, hörni. Fruktansvärt mycket livet. Så nu har vi alltså öppnat 5 luckor tekniskt sett då. Det är mycket kvar och det är riktigt bra än så länge. Här är någonting, det är Tropical Hand Mousse Intensive Hand Care. This foamy hand mousse provides intensive care by hydrating the skin deeply. Den här måste jag testa direkt. Nej men gud. Åh jävlar. Vad gott det luktar. Nu ska vi se. Jag älskar ju handkräm. Alltså det är livet. Alltså handkräm är livet. Helvete vad gott den luktar. Okej.
Den kändes helt fantastisk. Men vad konstigt med ett mousse till händerna. Men det kändes verkligen... Åh, lukta som en dröm. Jag ska bara torka av lite i alla fall så jag kan fortsätta plocka med grejerna. Sjukt kul grej, den där ser jag fram emot att testa lite mer. En till palett, eller? Oh, jag tog upp två saker. Vi byter första. Ni ser att det är en palett där, men det här är Three Sheets Get Your Glitter On. Och det är Dullbomb, det är Body Tattoos. Kul ändå tycker jag. Det här var ändå lite roligare än vad det är. Three Sheets, 95 pieces. Holy Jesus. Dags för tatueringar hörni. Sedan är det Make Your My Own Makeup Artist. Oh! Oh! Strobing and Contour Palette. Okej. Jag måste nog ta och säga att det här är nog den bästa billiga kalendern vi kommer öppna. Redan nu så har den här kalendern vunnit. Och då är vi bara inne i 3, 4, 5, 6, 7, 8 produkter. Men alltså shit. Vad fint. Gud vad kul. Den här måste vi testa upp, eller hur? Den här kalendern, ni måste. Jag bara känner det nu. Vi ska se här nu då. Nästa är en Loose Glitter. Okej. Sjukt smidig förpackning. Alltså det kommer liksom så här som ett nail polish utan själva den här. Och det här är stjärnor och mindre... Nej, det är stjärnor i alla möjliga storlekar. Och den heter Star Child. Super, super kul. Den här blir jättebra tillsammans med Glitter Primer. Alltså... Essence, you are coming through. Alltså verkligen. Nästa produkt vi har är ett The Gel Nail Polish Base Coat. Jag målar som sagt inte naglarna, jag har tjatat om den en hel del nu på senaste. För att jag bygger naglar och, eller jag går och får dem byggda. Så jag behöver inte ha sånt här kvar, men gud vad kul. Get your nail on. Fancy, gel polish. Sedan är rätt till glitter. Och det är glittret och hollow white out. Så det är alltså, det är iridescent white. Det är alltså lite blått, lite grönt, men det går i vitt liksom. Fett fint. Det där måste vi göra look med hörni. Sedan är det ett gel nail polish i en väldigt söt rosa nyans. Som jag tror att väldigt, väldigt många skulle tycka om. Jag har hört väldigt bra om Essence naglack. Jag vet inte om jag har testat det själv någon gång. Kanske att jag har något. Jag tror att jag har svart. För jag gillar ju verkligen svarta naglar. Svart eller jättefärgglatt. Men. Jag vet faktiskt inte. Men spännande i alla fall. Den kommer ju få gå till någon av er. Sedan är det en lip balm. Ja, my cuties står det. Och det är ett läppbalsam i lite färg. Och den här är i färgen Barely Kissed. Alltså det är det sötaste jag sett. Det är ett blamborn allting. Alltså gud, den här kalendern hörni. Den här måste ni. Alltså vill ni ha en billig, bra kalender med mycket högkvalitativa grejer. This is the way to go hörni. Ledsen att ni får bygga ihop den själva då. Men ni kan ju alltid be sambo bygga ihop den något. Ett gel nail polish till i en mörk röd färg. Som hade varit goals till typ jul. Yes ma'am. I like it. I like it a lot. Ett till gel nail polish i en rosa nyans. Alltså, kolla här vilka toner de har valt. Sjukt fina ändå. Sjukt fina ändå. I love it. I love it! Jag önskar typ att jag inte byggde naglar nu. Jag kan alltid lägga vanligt naglar på dem här tror jag. Men jag tror inte Berina hade blivit så glad då. Sedan har vi fått från Essence då. Color Boost Mad About... Jag gillar att jag sa från Essence. Som att inte alltid från Essence. Color Boost Mad About Matte Liquid Lipstick. Och det här är alltså ett liquid lipstick i färgen. I färgen. Wanna play. Alltså, yes, I do. Den där måste vi också testa. Keeping it for myself. Excited. Jag vill inte... Det ligger en stor grej till här inne. Jag vill vänta med den. All About Matte T-Zone Primer Stick. We need to try this. Jag är ju ganska torr, men just på min näsa så har på sista halvåret har jag börjat bli oljig på näsan. Det är helt sjukt. Det är väl bra antar jag. Det betyder väl att min hud inte är lika torr längre. Men we must try this. Det här är ju väldigt, väldigt inne. Du vet. Alla släpper såna här sticks av alla möjliga. Klart att Essence också ska göra det. Alltså sjukt. Det här är den sjukaste kalendern.
Sedan är det en läpppenna, Soft Contouring Nude Painting. Och den här tror jag också att jag äger. Men det kanske är dags att byta ut dem som jag har, för att de kan vara rätt gamla. Super nice i alla fall, en riktigt nude. Jag kan tänka mig att den passar till All About Matte läppstiftet. Sedan är det en till Color Boost Vinylicious Liquid Lipstick. Jag tror att det här alltså är inte den matta versionen, utan det här är mer, ja, typ ett väldigt, väldigt pigmenterat gloss. Eller typ ett liquefied lipstick. Den här måste vi också testa, hörni. Color Boost. Jag har inte sett just de här från Essence innan. Gud vad spännande. Gud, luktade den här så gott? Eller var det mina händer fortfarande? Nej, det var mina händer fortfarande. Det luktade ingenting. Spännande! Fy fan, vilken bra kalender! Herregud! Sedan är det också top coat till de där. Så vi fick alltså både base coat, top coat och tre stycken väldigt, väldigt fina färger. Det kanske kommer fler. Men det var ju faktiskt riktigt, riktigt nice. Här var den sista stora highlighter palette. Oh! Det här är Go for the Glow. Kolla förpackningen. Åh, jag lever för det här. Och kolla insidan. Kolla den där. Okej, alltså shit, det här måste vi testa. Highlighter palette The Cools. Alltså kolla bara förpackningen. Jag måste ha den kvar. Sjukaste jävla kalendern. Är det inget kvar nu? Kolla. Sedan har vi Glitter On, Glitter Off, Peel Off Nail Polish, Razzle Dazzle. Har ni sett 13 Going 30, den filmen? Goals förresten, måste se snart. Då säger och pratar om det, Razzle Dazzle. Super super fin, super super fint. Det är klart att man ska ha lite glitter liksom. Sedan är det en, den här fick vi ju precis. Nej okej, okay. De var olika. Vi fick två stycken utav de här Vinylicious Color Boosten. Och den här fick vi i Woody Rosy och Nude is the New Cute. Alltså, hur söta namn. Nude is the New Cute. I love it. I love it! Nu är det en enda liten grej kvar i den här. Och det är Kiss the Mermaid Lipstick Color Changing. Den är bra! Och den, den måste vi också ha kvar, hörni. Color Changing. Become Mer... Åh, gud! Become Merma... Mermaising, mermaising, alltså mermaid och amazing. Alltså det är det sjukaste jag sett. Och i botten av den här så ligger också då klisterlappar som man kan sätta på de här påsarna då som man fick i början. Sjukt rolig idé utav Essence. De är säkert inte de första, men det är den första sån här jag öppnar det här året. Sjukt bra kalender. Det här är antagligen den bästa hittills, alltså punkt. Jag tycker det. Prispointen, lättgängligheten, Lyko har sjukt bra leverans, alla dessa produkterna. Det enda som jag har någonting att säga till om är att jag tycker att det är lite mycket nagelgrejer. Men om man gillar det, eller i alla fall tycker att det är helt okej, så är det sjukt bra. Vi fick fyra paletter. Fyra paletter. Tre full-size liquid lipsticks, vi fick glitter, vi fick glitterglow, vi fick grejer till ansiktet, vi fick en full-size bronzer, alltså... Wow! Alltså jag, den här måste ni köpa. Här är det. Nu börjar vi komma till de riktigt bra kalendrarna. Det kan inte vara så jävla många kvar så att jag måste ha öppnat hela marknadens kalender snart. Men den här, boom, den här har vi. Hoppas att ni köper den här. Jag lämnar en reklamlänk. Den måtte reklamlänken gå varm nu. För det här är en sjukt jävla bra kalender. Sjukt bra jobbat Essence. Tack så mycket för att du tittade på den här videon. Glöm inte bort att prenumerera innan du går härifrån. Och sen syns vi igen i min nästa video.